1157 med det 3B eller 3B svux eller 1133. Jag ber om ursäkt, jag glömmer hela tiden att berätta om vilken uppgift är det i 3C. Men i alla fall nu. De andra har jag glömt. Ja. 57. Bryt ut och skriv i faktorform, säger den. Nu ska vi titta om vi klarar det. Har vi x upphöjt till 2, multiplicerar med x upphöjt till a, subtraherar med 3x upphöjt till a. Som ni ser här, vi har gemensam faktor, så har vi x upphöjt till a, det är vår gemensam faktor, den ska vara utanför parentes, x upphöjt till 2, subtraherar med 3. Är det den som de ville ha? Jag hoppas det. B. Jag kan delete det. Skönt att se också vad de tänker. 1157. Ja, det var den som de tänker. B. A upphöjt till 3. Addera med H. Så tar jag med A upphöjt till 3. Vi kan bryta ut den så att den ska se ut så här. A upphöjt till 3 multiplicerar med A upphöjt till H. Så tar jag med A upphöjt till 3. Gemensam faktor, den går utanför parentes. Så är det A upphöjt till H. Så tar jag här med. Det finns inget mer, så det kan vi sätta in ettan där. Så det blir 1. Så, C. Finns det C? Ja, det finns C. Säger den. A upphöjt till 2n. Addera med A upphöjt till n. Den här kan vi skriva som A upphöjt till n. Multiplicera med A upphöjt till n. Det blir 2n. Addera med A upphöjt till n. Multiplicera med n säger vi med 1. Så ser vi att vi har gemensam faktor. Den går utanför. Har vi A upphöjt till n. Adderat med 1.